Vad tänker du på när du hör ordet socialarbetare? En byråkrat som fyller i papper? Kanske en sorts hjälte? Sanningen är nog att få yrken är så svårdefinierade. Teoretikern Stefan Morén, han menar att just den här oklarheten, den är själva nyckeln till allt. Så häng med, nu ska vi packa upp hans teorier för att verkligen försöka förstå den där komplexa men så otroligt viktiga rollen som socialarbetare har i vårt samhälle. Tänk dig att du sitter i en fullsatt teater. Mitt i föreställningen så stormar direktören ut på scenen och skriker: "Finns det en läkare i salongen?" Ja, då fattar ju alla att det är allvar. Om man istället hade ropat efter en terapeut, kanske lite förvirring, men de flesta hade väl gissat på någon skådis med scenskräck. Men föreställ dig det här scenariot. Vad händer om han desperat ropar ut: "Finns det en socialarbetare i salongen?" Ja, precis den där tystnaden, den där totala förvirringen hos publiken. Det är vad Stefan Morén bygger hela sin teori på. För han menar att det är just i den här osäkerheten som vi hittar själva kärnan i vad socialt arbete faktiskt är. Och kanske ännu viktigare, vad det har potential att bli. Okej, så var börjar vi någonstans? Morén menar att vi måste gå direkt till kärnan. Och den kärnan är att socialt arbete, det existerar alltid i ett slags spänningsfält. Precis i krocken mellan en enskild människas liv och de där stora, ofta opersonliga samhällsstrukturerna. Och det här citatet, det sammanfattar egentligen allt. En socialarbetare kan liksom aldrig bara fokusera på en persons inre, som en terapeut kanske gör, och inte heller bara på samhällsstrukturer, som en sociolog. Nej, den verkliga kompetensen ligger i att kunna se och hantera samspelet mellan dem. Att se hur, säg, bostadspolitiken direkt skapar hemlöshet för en specifik person eller hur en lågkonjunktur påverkar en familjs hela livssituation. Socialarbetaren blir alltså en sorts aktiv, medierande länk. Det är ju genom socialarbetaren som lagar och politiska reformer faktiskt blir till verklighet för en enskild människa. Och lika viktigt, det är också socialarbetarens jobb att skicka signaler tillbaka upp i systemet när saker och ting inte funkar. Okej, det här med spänningsfält och medierande länk, det låter ju bra i teorin, eller hur? Men hur ser det ut i praktiken? Jo, enligt Morén så kokar det ner till 2 fundamentalt olika sätt att arbeta på. Och för socialarbetaren är valet mellan de här 2 helt avgörande i varje enskilt möte. Här har vi de 2 polerna. Å ena sidan, anpassning. Det här handlar precis som det låter om att hjälpa människor att passa in i samhällets ramar och normer. Att få ett jobb, följa reglerna, klara sig utan bidrag. Det är ofta kompensatoriskt och har ett ganska kortsiktigt fokus. Å andra sidan har vi omgestaltning, och det är någonting helt annat. Här är målet att på djupet förändra en persons livssituation. Det handlar om empowerment, frigörelse, och det är nästan alltid en långsiktig process. Det här anpassningsarbetet, det kallar Morén för bistånd typ 1. Man kan se det som det klassiska problemutredning-åtgärdstänket. Det bygger på en idé om att problem är tydliga, avgränsade och kan lösas med en specifik insats, typ ekonomiskt bistånd. Det är rationellt, det är planeringsbart och det bygger ofta på en viss distans mellan socialarbetaren och klienten. Och sen har vi då bistånd typ 2, som är raka motsatsen. Det här arbetssättet är till för de där riktigt röriga, komplexa problemen, där det inte finns någon enkel lösning på en blankett. Här är relationen, ja, den är allt. Socialarbetarens jobb är inte att sätta in en åtgärd, utan att tillsammans med klienten utforska och skapa helt nya vägar framåt. Och det är en process som varken kan eller ska planeras i detalj. Så hur sjutton balanserar man allt det här i praktiken? Morén använder en helt genial metafor för att förklara det. Men för att vi ska förstå den måste vi först titta på 2 vanliga fallgropar som man varnar för. Den första fällan kallar han åtgärdsmekanik. Det är alltså tron på att det finns en färdig åtgärd för varje problem, som om man vore en ingenjör. Det här är en syn som helt missar det mänskliga och det komplexa. Den andra fällan är terapimystik. Det är när socialarbetare försöker leka terapeuter. Morén är ganska kritisk här, för socialt arbete handlar ju om att möta människor mitt i deras ofta kaotiska yttre livssituation, något som klassisk terapi sällan är designad för. Okej, så till själva metaforen.
Morén säger att metoden, alltså alla de där evidensbaserade verktygen och ramverken, de är som en handske. Tänk en arbetshandske. För sig själv är den ju bara ett dött ting, ett livlöst verktyg. Handen däremot, det är relationen. Det är den mänskliga kontakten, tilliten, det där unika mötet som uppstår mellan två personer. Det är handen som har värme, känsla och en förmåga att faktiskt agera. Och här knyts allting ihop. Metoden, alltså handsken, är bara ett dött verktyg tills handen, relationen, fyller den med liv. Det är den genuina mänskliga kontakten som gör det möjligt att anpassa verktygen till en helt unik situation och en unik människa. En metod utan en äkta relation, ja, då är vi tillbaka precis i den där tomma, livlösa åtgärdsmekaniken som Morén varnade för. Det här synsättet ställer ju såklart enorma krav på socialarbetarens professionella identitet och ansvar. Det räcker liksom inte med att bara följa reglerna i pärmen. Morén gör en väldigt tydlig skillnad mellan att bara vara en organisationsföreträdare, alltså någon som mekaniskt utför sin myndighetsuppdrag, och att vara en professionsföreträdare. Som professionsföreträdare har du ett mycket större ansvar. Du ska inte bara följa systemet blint. Du ska använda din kunskap och din etik för att bidra till förändring. Och ja, till och med för att kritisera din egen organisation och politiken när det behövs. Allt det här leder oss fram till ett av Moréns kanske allra viktigaste begrepp. Osäkerhetsrelationen. Han menar att vi måste acceptera att socialt arbete i sin själva natur är osäkert. Man kan aldrig garantera ett visst resultat när man jobbar med komplexa människor och oförutsägbara livsöden. Och att inte bara acceptera, utan att faktiskt kunna behärska den här osäkerheten, det är en central del av den professionella skickligheten. Så, vad blir slutsatsen av allt det här då? Om vi inte kan lita på färdiga manualer eller garanterade resultat, vad har vi egentligen kvar att hålla oss i? Moréns svar är lika enkelt som det är djupt. Relationen. Att vara en hand som gör liv åt metodens handske. Och kanske är det just därför frågan "finns det en socialarbetare i salongen?" är så svår att svara på. För det handlar inte om vad en socialarbetare gör, utan om vem hen vågar vara i mötet med en annan människa, mitt i all osäkerhet. Och det är just där, i det mötet, som verklig förändring faktiskt kan hända.